Gustav Henriksson, hjärtligt välkommen tillbaka till Älvsborg, det gula härliga omklädningsrummet här. Du sa precis här, det är lite så likt. Ja, stort tack först och främst. Ja, men det var ju inte så länge sedan jag lämnade, så det är så likt. Och, ja, det känns fruktansvärt bra att vara här igen. Precis morsat på Tim Rönning här, sitter precis bredvid oss här, Alexander Bernhardsson, Jimmy och company. Lite skönt att vara tillbaka, va? Ja, superskönt verkligen. Jag känner ju alla sedan innan, nästan alla spelare och ledare och alla runt omkring Älvsborg här. Och jag trivs jättebra här innan, och jag är säker på att jag kommer göra det nu också. Så det är en fantastiskt bra känsla jag har just nu. Du lämnar gulsvarta Älvsborg för österrikiska Wolfsberger. Berätta lite om året. Ja, det har varit ett år som har varit upp och ner med mycket bra och mycket dåligt också. Om man tänker fotbollsmässigt så gick det väldigt bra första halvåret. Spelade varje match både i Europa och i ligan. Men sen får man inte glömma att det har varit ett coronaår också som har varit tufft. Så det har varit väldigt mycket lockdowns där jag har gått och tränat och sen suttit instängd i lägenheten resten av dagarna, där man inte kunnat få besök av verkligen familj eller vänner. Så det har varit ett tufft år, men också väldigt lärorikt. Lärorikt år, fick en del speltid också, bland annat mot Tottenham, vet vi, ett stort motstånd. Vad minns du av det? Jag minns allt i stort sett. Det var väldigt fruktansvärt mäktigt att spela i en Europa Leagues åttondelsfinal mot ett lag som Tottenham med spelare som Gareth Bale och Harry Kane och så vidare, och José Mourinho som tränare. Så det var en fantastisk upplevelse. Två väldigt lärorika matcher där jag kände att man gick in och visade att man håller även på den nivån. Så det var mäktigt. Samtalet då från Älvsborg kom väl någonstans, det har förts en dialog, var du inne på. När tog du beslutet om att komma tillbaka? Nej, men som du säger, det har pågått länge, utan jag har varit på väg från Wolfsburg ett längre tag, några månader. Och jag ville hem till Sverige, och när samtalet kom härifrån så fanns det inget snack om saken, utan det finns bara en klubb i Sverige för mig, och det är IF Älvsborg, så det känns jättebra verkligen. Många år i föreningen då, vad betyder IF Älvsborg för dig? Det betyder jättemycket verkligen. Jag har ju spelat här sedan jag var 16, tills jag lämnade förra året, och nu är jag tillbaka. Alla åren jag har spelat och bott här och Borås, så jag trivs fantastiskt bra både i klubben och i staden. Så de betyder oerhört mycket för mig, för min fotbollskarriär och även för min egna del, så det känns jättebra. Gissar du att du har följt Älvsborg på avstånd framför tv-apparaten? Hur har det sett ut, tycker du? Jag har sett jättebra verkligen. Jag har sett, som du säger, jag har sett varje match i stort sett nere i Österrike. Och de visar att förra året när jag lämnade så gjorde vi väldigt bra år, kom och tvåa. Och nu i år visar de att de fortsätter på det spåret de gjorde och slutade fyra visserligen, men fick ändå mer poäng och visade att verkligen vilket bra lag detta är, och jag tror att detta året kommer bli minst lika bra. Försäsongen väntar då. Nästa vecka drar det igång här. Och vad har du för förväntningar? Träffar resten av laget? Det är några nya spelare än du lämnar då. Vad tänker du om kommande år? Nej, men jag ser fram emot jättemycket verkligen. Träffa de nya spelarna och även de gamla spelarna som jag har spelat med innan. Och även alla ledare och alla runt omkring Älvsborg och komma hit igen. Jag är ju verkligen supertaggad för den här säsongen. Varmt välkommen tillbaka. Gott att se dig. Stort tack. We'll